Hej, den här videon är inte till för att skratta åt eller någonting. Jag kommer göra en som kallad deep talk video för att få lätta mitt hjärta. Jag har inget manus. Så allting jag säger kommer från mitt hjärta. Så det är en hel del. Jag dock kommer inte veta hur lång videon blir. Fast vi kör. Ja, det känns bara allmänt konstigt att varit nere i Örvik idag och allt. Och sen började jag tänka efter när jag satt och läste påsk. När jag råkade skicka fråga till en person, så då lärde det så här: svara inte på Stefans fråga. Dock nämligen inga namn. Så det känns bara allmänt konstigt att man måste gå med sånt krav att man inte får ställa frågor till vem som helst utan att en ska bli sur och vilja börja bråka, gå runt massa skitsnack och allt. En sak har jag lärt mig, både Lycksele och Vilhelmina, de är fan trångsynta. Okej, vissa av mina vänner förstår att jag är bisexuell här i Vilhelmina. Fast alla, både Vilhelmina, några i Vilhelmina och / Lycksele tror att jag är nog trångsynt så att de inte får in det i skallen att jag gillar killar och tjejer. De tror bara att jag gillar bara killar. Okej, bara för att mitt senaste förhållande var med en kille. Och nu är jag på G med en tjej. What's the problem? Jag ser inga problem med det. Med att gilla två olika kön. Och jag funderar på länge att göra så här deep talk video. Och det kräver mycket energi och ork för att göra det. För att jag har varit så himla supkörd efter skolan och allt. Har åkt ända från 12 mil på morgon till Lycksele. 6:30 på morgonen åkte jag bussen från Vilhelmina till Lycksele. Och sen var jag på skolan en hel dag och sen kom jag hem där vid 6-tiden, äta, ta det lugnt, duscha, få ut med skott. Och i vi måste kolla när det var. Jag tror nämligen att det var i torsdags. Jag är inte säker. Men jag hittar här. Och det var till och med onsdags. Jag vet dock inte hur mycket jag kan säga av det, fast en sak är i alla fall säkert, att jag är glad att Scott lever. Att han klarar sig utan skador. För att han är så himla underbar. Vår lilla hund. En liten Alaska ska han. Jag kan lägga in en bild sen. Nej, på slutet av videon. Fan vill mig något. Så ja. Och sen när man har det ganska tufft, har skola att tänka på, sin YouTube-kanal, bloggen, man måste få allting att hålla igång. Och sen det sociala här med vännerna. Jag måste försöka få allting är en stor rutin. Så att jag kan få tid med både mig själv, med mina vänner och allt. Och få in i skolan. Så inte jag till exempel försover mig eller jag missköter skolan så att jag får extremt mycket frånvaro. Så, och jag har faktiskt skött mig.
inte skolkat de här senaste månaden. Även om jag till exempel tycker så här, vad fan, en lektion gör inget om jag skiter i. Fast jag är ändå kvar på skolan och sköter mig. Gör det jag kan. Och så att jag kan få upp mina betyg. Och gå ut gymnasiet. Så att jag får i alla fall någonting vettigt. Än bara till exempel. Vad fan, skola. Jag har ändå det där projektet imorgon också. Jag kan inte skjuta fram allting längre. Så det var lite jobbigt till och från. Och sen försöka hålla koll på mig själv när jag har så himla mycket att göra när det gäller skolan och allt. Med vänner, familjen och allt. Det blir bara allmänt jobbigt. Så fast nästa vecka blir det vara i Lycksele hela veckan för att se hur mycket jag kan göra videouppdatering och sånt. Så och sen jag har bara varit allmänt. De senaste dagarna har jag varit så totalt slutkörd. För folk slukar så mycket energi av mig. Så att jag måste få tänka på mig själv ibland också. Det är därför jag inte kanske till exempel orkar träffa er. Jag kanske vill bara vara hemma och ta det lugnt och vill egentligen bara sova. När jag så då får jag ta tid och förhandlas ut och tänka igenom allting. Så det är ganska jobbigt att jag inte är för att tänka ut ibland. Att jag måste till exempel, okej, nu måste jag träffa en kompis. Jag sätter alltid alla före mitt eget mående. Det är därför jag har kommit så korta steg där jag är idag. Till exempel, om en kompis som, om någon av mina kompisar mår dåligt, så här, jag mår dåligt, jag vill ta livet av mig. Då säger jag det, vad har hänt? Jag finns för dig. Då suddar jag bara bort mig. Jag tänker inte hur jag mår. Det ger mig så himla stora konsekvenser att jag tappar bort mig ibland vart jag befinner mig. Så jag måste egentligen också låta mig tänka på mig själv och inte låta mig vara en psykolog för alla. Jag måste bara köra mitt eget race och låta mig köra vad jag vill och hur jag känner mig. Så fast det är så himla svårt när folk till exempel säger till mig, Stefan, du sa att det alltid skulle finnas för mig och du gör det inte. Ja, finns en anledning? Jo, det gör det. Jag måste tänka på mitt mående, fast nej, det går inte. Jag måste tänka på er också. Som under lovet det var på söndagen det var, tror jag. Då en så skrev till mig, kan du komma till Lycksele idag? Jag är extremt tråkigt, snälla. Då hade han tänkt att jag skulle ta 4:30-bussen. Då tänkte jag för mig själv, vad fan ska jag göra i Lycksele? Jag har ändå blivit omsynlig där för några av mina vänner. För att jag strax innan jag får ner till Helsingborg, jag låg bara hemma och sov. Jag var på skolan. Sen får jag hem. Jag får ner tillbaka till lägenheten sen efter jag hade slutat. Var hemma hela dagen och tog det lugnt. Jag satt och rökte. Så. Och sen säger folk till mig, Stefan, du hörde aldrig av dig.
Ja, ni kan lika gärna höra av er också. Jag ska inte behöva höra av mig till er. Kolla vad ni gör om vi kan träffas. What's the problem? Jag ser inte kopplingen där. Jag vill att ni ska i alla fall förstå att jag kanske måste också få ett socialt umgänge än bara till exempel sitta i lägenheter och prata med morsan och hennes man. Och det går inte för mig ibland. Och jag har fått kniven så många gånger i ryggen så att jag börjar bli less på det. Det är därför jag sitter här jag sitter nu i min situation. Jag bor här är mer i Vilhelmina än i Lycksele. Så det är för att folk har gjort det att jag vill vara här. Trivs inte i Lycksele längre. För att det går inte. Jag måste tänka på mig själv och låta mig gå före framför alla andra. För det är här i Vilhelmina jag kan få vara mig själv. För att få ta det lugnt, få andas ut och andas in. Så jag fattar inte varför ni ska hålla på mot mig hela tiden så här. Ni vet att ni drar mycket energi av mig. Och så till exempel om jag får en av mina panikångestattacker, då stöter ni bort mig. Och sen när ni till exempel gör så här, om jag säger vad jag tycker och tänker om vad ni håller på med, då jävlar, då blir allting mitt fel. Och jag pallar inte att ni säger att det är mitt fel. Det är ert fel lika mycket som mitt fel. Ja, det är till exempel ni som börjar bråka med mig. Nog fan jag lyckas vända mot att det är mitt fel. Och jag börjar ibland tänker jag så här, fan det är mitt fel att vi börjar bråka. Så jag tycker egentligen och sen 2 dagar efter, förlåt Stefan, kan inte vi bli vänner igen? Så kan inte er att förlåt finnas för mig. Så kan inte ens jag vet vad det ordet betyder. Till exempel, som ett bråk vi hade. Jag kan säga upp 3 saker de sa. Nej, lätt sagt 2. Att jag är ett missfoster, att jag borde gå och dö. Om man är ens vänner, då ska man inte säga det. Det där förstörde mig helt. Så, och jag bryr mig inte om ni kollar på det här. Fast tyvärr, just nu vill jag bara säga vad jag tycker och tänker, hur jag mår. Och jag fattar inte. Och sen, dagen efter, när jag inte ens var på skolan, till och med min klassföreståndare eller rättare sagt min före detta klassföreståndare sa det. Ja, Stefan, du var inte så mycket på skolan början av termin. Nej, för att jag höll på att säga det. Ja, för att det finns ju personer som har tryckt ner mig så att jag inte ville gå till skolan. Jag måste försöka få upp energin med att börja gå till skolan igen. Och den energin fanns aldrig. Låg och så till 11. Klev upp. Gick ut och rökte. Hade på mig kläder förstås. Gick ut på balkongen. Satt mig vid altanmöblerna. Det var Sverige. Nej. Och gick ut på balkongen. Balkongmöblerna. Och satt mig och rökte. Och lyssnade på deppmusik. Och tänkte till och från. Vad fan vad gjorde jag för fel? Jag fattar inte så hur lågt folk kan gå när det gäller mot så här till exempel. För att få vara här uppe för mig, så har hon sjunkit ner hit på mig. Då är det bara inte ens knappt 50% kan jag lita på.
max 20 till 10%. Mellan 20 och 10% kan jag lita på. För jag vet ju aldrig när jag kommer få nästa kniv i ryggen. Men tänk om jag får nästa kniv i ryggen efter att jag lagt upp den här videon. För att varje dag går jag med rädsla att jag ska få ett sms. Så står så här: Stefan, tyvärr, vi bryter kontakten med dig. Hej då, vi vill inte ha med dig att göra. Dra åt helvete. Och det är en sak som suttit och förstört mig ett extra antal gånger. Som på min förra telefon. Jag har några 100 sådana sms på den telefon. När det står: tyvärr Stefan, vi vill inte ha med dig någonting att göra. Vi vill ta kontakt med dig. That's it. Typ. Jag har som tur var har inte fått något sånt sms på den här telefonen. Fast man vet ju aldrig. Det kanske kommer idag eller imorgon. Det är sån rädsla jag inte vill ha i min kropp. Jag fattar inte. Folk hoppar på mig även om inte jag gör saker. Jag är bara mig själv. Jag säger vad jag tycker och tänker. Om ni ser det som ett problem så behöver ni inte vara vän med mig. Alltså, jag har faktiskt fått kämpa mig till där jag är idag. För att det är ett helvete i 7an, 8an, 9an. Första året på gymnasiet. Andra började allting vända sig när jag började andra året på gymnasiet. Då började allting gå bra. Så, och sen, varför så att jag är stockholmare? Så jag vet att jag är stockholmare. Och du behöver inte säga till mig: ni stockholmare kan inte svälja gröten. Ursäkta mig, sist jag kollade var göteborgare plus de som bor i Skåne inte kunna svälja gröten. Jag tycker att i alla fall stockholmare, de kan i alla fall svälja gröten bättre än göteborgare och skåningar. Och jag tycker bara att det är allmänt löjligt att man håller på så. Och sen när man säger jävla 08. Ursäkta mig, vad lever ni? Lever ni i 2008 eller? Vi lever för helvete i 2015. Det går ju inte att använda P12, 08. Jag ser inte problemet. Fast det var nog allt jag ville säga. Fast glöm inte tryck på prenumerera och gilla videoklippet. Och glöm inte stalka mig på Piratescope Stegav97, Twitter Stegav97, Instagram ensamvarg97 och Snapstory Stegav97. Så hörs vi i nästa video. Så bye!